Reality-stjärnan Kim Kardashian West har hamnat i blåsväder efter sin senaste Instagram-bild. Kim Kardashian postade nu i veckan en bild på den 3-åriga dottern North på Instagram där hon bar ett svart läppstift. Men många av stjärnans följare verkar bekymrade över läppstiftet. Någon skrev att North ser ut som en tonåring och någon annan skriver att Kim Kardashian inte borde få ha barn. Det är inte första gången som bilder på North har kritiserats. Hennes moster Kylie Jenner fick skarp kritik av fans efter att ha satt svart läppstift på barnet i en video på Snapchat förra året.